Nu övergår vi till försvarsutskottets betänkande 3, en effektivare kommunal räddningstjänst. Ordet för anförande går till Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. Vi moderater välkomnar en proposition gällande räddningstjänsten. Men det är en hel del som behöver styras upp vad gäller styrning och ledning. Det har vi ju sett de senaste åren på de här stora kriserna, skogsbränderna till exempel 2014 och 2018, där räddningstjänsten har gjort fantastiska insatser. Men den har ju också avslöjat brister vad gäller ansvar, ledning, samordning hos räddningstjänsterna. Men vi saknar förslag i den här propositionen som gör det enklare och lättare för duktiga människor runt om i Sverige. De som hela tiden har beredskap för drunkningsolyckor, för skogsbränder, för översvämningar, kemikalieutsläpp och brinnande bilar. Ja, listan går att göra lång. Apropå brinnande bilar, visste ni att en elbil som har brunnit måste stå med en radie av 10 meter bort från brännbart material i 2 veckor? För den kan ju hux flux börja brinna igen. Sånt här ska de ha koll på. Svensk räddningstjänst är till mycket stor del beroende av deltidsbrandmän. De är ungefär 10 000 av de 15 000 brandmän vi har i Sverige. Och här tänker jag att de deltidsbrandmännen som finns ute på landsbygden och i mindre orter är särskilt viktiga. Där det ofta inte är möjligt att ha heltidsanställd personal. Vi moderater tycker att det är centralt för räddningstjänstens personalförsörjning att det finns rimliga villkor för att de anställda, så att det i hela landet går att rekrytera och behålla både heltids- och deltidsbrandmän. Vi föreslår därför att deltidsbrandmän ska undantas i a-kassereglerna. Det här har blivit väldigt tydligt under pågående pandemi. Det kan inte vara som idag att en deltidsbrandman som har ett vanligt jobb och förlorar sitt jobb inte kan få a-kassa för att beloppet för att de är deltidsbrandman och har beredskap, att den summan blir för hög så att man inte kan få a-kassa. Det är helt orimligt att deltidsbrandmän ska tvingas säga upp sitt uppdrag som deltidsbrandman på grund av de här ekonomiska skälen. För bemanningsläget är akut. Och i vissa fall så riskerar en del att förlora upp till en tredjedel av sin personalstyrka. Det här blixtbelyser ju verkligen behovet av att förbättra villkoren för en viktig del av Sveriges räddningstjänst. Alltså, vi har ju brist på brandmän. De är ju hjältar som vi borde hylla, inte straffa. Därför är jag glad idag att utskottet nu har stått bakom förslaget som möjliggör detta. Herr talman, när det absolut värsta händer, dödsfall i tjänsten, finns ett efterlevande skydd idag som inte svarar upp mot den risk som de här människorna tar. För att den efterlevande familjen ska kunna få det någorlunda ekonomiskt drägligt den första tiden efter ett dödsfall behövs därför väldigt ofta insamlingar från kollegor och andra som bistår med ekonomisk hjälp. Så ska det ju inte behöva vara. Samhället måste ställa upp för de här drabbade som har haft en anhörig som i sin tur har ställt upp för vårt samhälle. Därför behövs en översyn av efterlevandeskyddet för personal inom räddningstjänst, polis, militär, personal som förolyckas i tjänsten. Frågorna kring räddningstjänsten är viktiga. När det kommer till det här med kommunernas egna handlingsprogram för den förebyggande verksamheten och för räddningstjänstverksamheten, de ska idag beslutas i varje kommuns kommunfullmäktige. Och vi moderater håller med om att det finns en stor relevans i att göra dokumenten mer ändamålsenliga och likformiga för att kunna utveckla kvaliteten i dem. Men att förslaget nu är att programmen inte ska antas i fullmäktige, det känns jättemärkligt. Det lyfts fram i propositionen att det är ett problem för att ibland så tar man de här besluten om de här programmen sent in i en mandatperiod. Jag tänker, då måste man ju bara kunna kravställa när de här programmen ska antas istället för att man ska ta bort besluten kring dem. Det känns som att det är viktiga frågor. Och därför så yrkar vi avslag på den delen i propositionen och föreslår att de ska vara kvar. Att programmen ska antas i fullmäktige.
För de här frågorna behöver den statusen. De ska belysas av en kommuns högst beslutande organ. De här frågorna behöver få den status de förtjänar. Herr talman, Moderaterna ställer sig bakom propositionen, men vi avslår ju två punkter. Och vi lägger ju även fram ett antal förslag som vi tycker att där regeringen inte har gått tillräckligt långt. Vi föreslår att riksdagen ska avslå regeringens förslag i 5 kap. 1 § gällande att MSB ska ta över tillsynsansvaret över att kommunerna följer lagen om skydd mot olyckor och föreskrifter som meddelas i anslutning till lagen. Vi tänker ju att länsstyrelserna redan idag har stor kunskap om det lokala arbetet i kommunerna. Och de har redan etablerade vägar och de har etablerade beredskapsenheter. Att MSB då skulle bygga upp en helt ny organisation, det känns inte resurseffektivt. Och det är inte heller okej ur ett dubbla rollerperspektiv. Då skulle det ju bli så att MSB både utfärdar föreskrifter och sen tolkar och tillämpar dem. Men vi moderater tycker ändå att det fortsatt måste finnas ett tydligt mandat för staten. Att kunna gå in och ta över kommunernas räddningstjänst, det är ju för att det ska fortsatt ska kunna finnas en tydlig möjlighet för den högsta nivån att utöva krisledning vid behov. Men man måste också se över det här med organisationerna. Till en viss del måste man kunna ha olika former på organisationsformer. I och med att kommunerna ser väldigt olika ut och man har olika utmaningar. Men samtidigt så måste ju organisationerna vara likvärdiga och i möjligaste mån enhetliga för att kunna uppfylla de krav som ställs på den enskilda räddningstjänsten och också samverkan mellan olika aktörer. En ökad likvärdighet och enhetlighet förenklar med alltså samarbetet med MSB och andra aktörer när de ska behöva gå in och leda eller stödja större räddningsinsatser. Vi moderater vill därför se en utredning som gör en fördjupad analys av räddningstjänstens organisation. Och det är utifrån att den också ska lägga fram förslag hur organisationerna skulle kunna bli mer ändamålsenliga och likvärdiga. I det här sammanhanget tänker jag att det är viktigt att man definierar vad är likvärdig. För det ser ju inte riktigt lika ut i Flen som i Haninge eller i Åre jämfört med Sundsvall. Den här utredningen bör också fundera kring samarbete med andra aktörer. Det kan ju till exempel vara näringslivet eller, som man har infört i Medelpad, förstärkt medmänniska eller som hemma i Haninge, civil insatsperson på Södertörn. Även former för räddningsvärn bör utvecklas och förstärkas. Det här ärendet som vi är uppe idag, det handlar ju också om skogsbrandsbekämpning. Och här tänker ju vi moderater att om man regelbundet patrullerar så finns det större möjlighet att tidigt upptäcka bränder. Det ökar förutsättningarna för att avvärja hotande skogsbränder snabbare innan branden har spridit sig. Det här görs till en viss del idag via några länsstyrelser som tar stöd av MSB, men det gäller långt ifrån alla. Därför vill vi se över möjligheten att staten fullt ut skulle kunna finansiera skogsbrandsbevakning med lokala flygklubbar. Herr talman, vi moderater står självklart bakom alla våra reservationer, men för tids vinning så yrkar jag bara på en reservation. Det är ju lite knepigt när flera av de här hänger ihop, som till exempel reservation nummer 3 i punkt 3 och punkt 5 i punkt 6. Men avslutningsvis så yrkar jag på reservation 3 i punkt 3. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Caroline Nordengrip, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr talman, Sverige har under senare tid vid två tillfällen drabbats av allvarliga skogsbränder. Den stora branden i Västmanland 2014, där skadorna på skog blev omfattande. Men även hem brann ned och byggnader brandskadades. Men värst av allt att personskador uppstod och ett liv gick förlorat. Vilket fick fruktansvärda följder för det drabbade. 2014 tillsatte regeringen en skogsbrandsutredning som skulle redovisas hösten 2015. Men regeringen ändrade sig och beslutade istället tidigt 2015 att ge utredningen nya direktiv.
istället för att ta reda på vilka lärdomar som kan dras utifrån hanteringen av skogsbranden i Västmanlands län ansåg regeringen att det var lämpligare att Myndigheten för samhällsskydd och beredskap skulle få uppdraget att identifiera de åtgärder som bör vidtas i syfte att stärka samhällets krisberedskap. Utredarens uppdrag begränsades därför till att enbart beskriva och utvärdera den operativa insatsen och övrigt arbete som bedrivs i samband med skogsbranden. Dock omsattes inte de framkomna rekommendationerna till nödvändiga förslag och förändringar. Trots detta lyckades berörda myndigheter med stöd av organisationer, frivilliga och andra länder hantera bränderna sommaren 2018 utan att skadorna på annat än skog blev omfattande. Det är av största vikt att rekommendationer från utredningen efter branden 2014 tillsammans med erfarenheter efter sommaren 2018 nu omsätts i praktiken. En tydlig ledningsorganisation och rollfördelning är av stor vikt. Befälshållaren, framförallt vid större bränder, måste vara tydlig. Och det blir speciellt bekymmersamt när bränder går över länsgränserna. Vi välkomnar därför att Myndighet för samhällsskydd och beredskap nu ska få större befogenheter för att ta ett samordnande ansvar på begäran. Befälsordningen och samverkan mellan olika organisationer under olika scenarion behövs vara förberedda och regelbundna övningar behövs för att säkerställa att alla inblandade har förstått sin roll. Detsamma gäller vikten av praktiska övningar i fält, där även lokala organisationer, inklusive jordbrukare och markägare, övar med sin respektive utrustning. MSB hade som ambition att öka kunskapen om skogsbrandsläckning och utförde en särskild satsning under 2019. Vid 7 tillfällen genomförde skogsbrandsutbildningar med totalt över 200 deltagare, främst från kommunal räddningstjänst, men även från Försvarsmakten och Kustbevakningen. Hatten av för det initiativet. Herr talman, det behövs även utvecklas bättre rutiner för överlämnande efter släckningen av en skogsbrand. Enligt lagen är det markägaren som ansvarar för bevakningen och eventuell eftersläckning görs under veckorna efter branden. I verkligheten finns det alltid en risk att markägaren inte är kapabel att göra detta. Och därför är det mycket vanligt att bränder som till synes var släckta flammar upp igen. Att skogsbolag har en organisation för att bevaka och eftersläcka brand på sin mark, det bör man ju kunna utgå ifrån. Beträffande enskilda skogsägare behöver Skogsstyrelsen eller annan myndighet säkerställa att den kapaciteten finns. Även är det viktigt att frivilliga skogsbrandsbevakning med flyg bevaras och stärks tills det finns annat system på plats, kanske då genom bevakning med drönare. Många av de sportflygplatser som dessa piloter och plan nyttjar riskerar att läggas ner. Därför försvinner närheten mellan skog och flygplats och även den lokalkännedom som många frivilliga brandbevakningspiloter besitter. Dessutom medför ett uttynnat nät av små flygplatser att anknytningssträckan för brandflyget förlängs, vilket då naturligtvis kommer att försvåra släckningsarbetet. Myndigheten för samhällsskydd och beredskap har haft och har en samverkande funktion mellan olika myndigheter. Vi ser positivt på detta, samt att myndigheten ska ta ett större ansvar som en samordnande myndighet över ett civilt försvar och krisberedskap. Med det sagt, herr talman, så vill jag yrka bifall till Sverigedemokraternas reservation nummer 9. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Linda Modig, Centerpartiet. Varsågod. Herr talman, varje dag gör svenska män och kvinnor heroiska insatser för att bekämpa bränder, hantera olyckor och rädda liv. Närmare 16 000 av dessa hjältar är brandmän i Sverige. Av dessa är omkring 10 700 deltidsanställda. Siffrorna talar sitt tydliga språk. Det är systemet med deltidsbrandmän som är en bärande del av den svenska räddningstjänsten. Och låt mig återkomma till denna bärande del av räddningstjänsten något senare i mitt anförande.
Centerpartiet eftersträvar en kompetent räddningstjänst i hela landet och ett stärkt skydd mot olyckor och skogsbränder. Det är därför mycket välkommet att regeringen slutligen, 6 år efter de stora skogsbränderna i Västmanland och 2 år efter de många och omfattande skogsbränderna sommaren 2018 som härjade i Dalarnas, Gävleborgs och Jämtlands län, lämnat en proposition på riksdagens bord om hur den kommunala räddningstjänsten kan bli effektivare. Det är välkommet, men vi beklagar att åtgärderna inte genomförts tidigare. Erfarenheterna fanns redan 2014 efter bränderna i Västmanland som hade kunnat lägga till grund för hur en effektivare kommunal räddningstjänst hade kunnat utformas, bland annat avseende förmågan till ledning och samverkan. Hade förslagen legat på riksdagens bord hade konsekvenserna från bränderna sommaren 2018 kunnat bli mindre omfattande. Sverige är inte tillräckligt väl rustat för att vi ska kunna känna oss trygga inför framtida stora och komplicerade skogsbränder. Det är slutsatsen i utvärderingen av skogsbränderna sommaren 2018, då det än en gång visade sig att Sveriges samlade brandsläckningsresurser var otillräckliga. Men utvärderingen visade också att kommunernas förebyggande och förberedande arbete mot skogsbränder måste bli bättre. Statens stöd till kommunerna att göra det måste bli bättre. För låt oss slå fast att kommunerna har en nyckelroll. Det är kommunerna som ansvarar både för de operativa räddningstjänstinsatserna och det förebyggande arbetet. Det är kommunerna som ska anta kommunala handlingsprogram, göra risk- och sårbarhetsanalyser och som ansvarar för att omsätta resultat och erfarenheter i praktisk verksamhet. Det är kommunerna som måste dimensionera räddningstjänsten så att den kan skala upp vid behov, men också att den kan samverka över både geografiska och organisatoriska gränser. Där brister det ibland idag. Människors tillgång på trygghet och säkerhet varierar beroende på var i landet man bor. Många av de åtgärder som regeringen nu föreslår är bra och nödvändiga, bland annat vad gäller handlingsprogrammens utformning och innehåll. Det är också bra att regeringen stärker och målsätter den olycksförebyggande verksamheten och tillsynen och att Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, MSB, får i uppgift att kunna prioritera och fördela resurser. Med den styrning som staten nu gör och det stöd som den kan ge kommunerna så kan möjligheterna för ett likvärdigt skydd mot olyckor i hela landet förbättras, samtidigt som det finns utrymme för lokala lösningar kring hur samverkan och organisation ska se ut. Centerpartiet har tidigare motionerat om tydligare statlig styrning i handlingsplanerna, om stärkt tillsyn och ökat statligt stöd och att ett mål för olycksförebyggande verksamhet behöver införas. Vi var också först av de politiska partierna med att kräva att Sveriges brandsläckningsförmåga från luften behövde bli bättre. Vi är glada att Sverige nu genom MSB har säkrat den här förmågan. Efter både de stora bränderna i Västmanland och bränderna sommaren 2018 har som nämnts utvärderingar gjorts. Däremellan har dessutom en räddningstjänstutredning presenterats. Många förslag har lämnats på hur det olycksförebyggande arbetet i kommunerna kan stärkas, inklusive räddningstjänsten och arbetet mot skogsbränder. Det finns mycket att göra också från nationellt håll för att förmågan ska stärkas och räddningstjänsten bli likvärdig. Staten kan ytterligare stödja kommunerna att också ta sitt förebyggande ansvar. Görs det på rätt sätt kan det leda till bättre förutsättningar för kommunerna att själva styra sin verksamhet inom förebyggande skydd mot olyckor, skogsbränder och räddningstjänstverksamhet. Centerpartiet vill därför se både en bättre statlig styrning och ett tydligare statligt stöd till kommunerna för räddningstjänsten och skyddet mot olyckor. Det skulle vara stort värde för arbetet om statusen för det förebyggande arbetet kunde höjas genom det här införandet av ett nationellt mål. Det ger en tydligare inriktning för den förebyggande verksamheten och stöd till kommunerna. Vi vill också ge MSB mandat att tydligare styra vad kommunernas handlingsplaner och styrdokument för räddningstjänsten ska innehålla. Då blir kvaliteten högre, styrdokumenten mer konkreta utifrån lokal riskbild och möjlighet att följa upp. Det handlar om att staten ska tydliggöra styrningen för att kommunernas verksamheter ska bli bättre och mer effektiva. Det skulle ge ett bättre skydd, bättre förutsättningar för tillräckligt skydd och människors tillgång till trygghet och säkerhet i hela landet. Vi vill också förbättra tillsynen för skydd mot olyckor. En mer effektiv tillsyn kan förebygga brister i beredskapen för stora skogsbränder.
Den kommunala räddningstjänsten är väsentlig för en säker och likvärdig kommunal räddningstjänst i hela landet. En effektiv statlig tillsyn kan ha betydelse även för kommunernas förutsättningar att klara stora skogsbränder. Centerpartiet vill också ge kommunerna bättre möjligheter att använda resurser och kompetens inom skogsbruk, jordbruk och entreprenadföretag vid räddningstjänstinsatser. Kommunerna ska ha möjlighet att träffa avtal med andra om att göra inledande åtgärder vid en räddningsinsats. Vid skogsbränderna 2018 visade sig att frivilliga inom till exempel jord- och skogsbruken och entreprenörsföretagen var en mycket viktig resurs som vi är övertygade om kan bidra ytterligare till kommunernas skogsbrandsberedskap med rätt förutsättningar. Idag måste personal som ingår i kommunens organisation för räddningstjänst vara kommunalt anställd som huvudregel. Ett undantag måste därför införas i lagstiftningen. Även andra aktörer som ideella krafter och civilsamhällets resurser och handlingsberedskap måste värdesättas. Och de senaste årens erfarenheter har visat hur väsentligt dessa kan bidra i en samverkan när skogsbranden är ett faktum. Utbildningar och räddningstjänstpersonal sker främst genom MSB:s utbildningar. Dessa ges på olika nivåer. Det är viktigt för likvärdigheten i landet att utbildningar inom räddningstjänsten ges i en utsträckning som motsvarar kommunernas behov av utbildad personal. Centerpartiet vill se en specialistutbildning för brandmän i hur stora skogsbränder bäst ska bekämpas. Genom fler utbildningsplatser för brandmän ökar också den statliga närvaron runt om i landet. Centerpartiet står bakom våra reservationer, men idag yrkar jag bifall på Centerpartiets reservation 13 i punkt 20. Låt mig återvända till den viktiga gruppen deltidsbrandmän. Det är en speciell anställning som bedrivs vid sidan av som ett extraarbete vid sidan av en ordinarie anställning. Personalförsörjningen av deltidsbrandmän har varit ett av de största problemen de senaste decennierna inom svensk räddningstjänst. Och för att förbättra villkoren för deltidsbrandmän så vill vi att MSB ska få en särskild uppgift att stödja kommunerna i personalrekrytering av deltidsbrandmän. Vi vill också se över vissa andra regler som inte är anpassade till en anställning som deltidsbrandmän. Men vi gläds också över att utskottet har kunnat enas om ett tillkännagivande till regeringen om behovet av att skyndsamt se över möjligheterna att bevilja undantag i a-kassereglerna för deltidsbrandmän. Centerpartiets förslag för en stärkt räddningstjänst och förmåga att förebygga och hantera stora olyckor och skogsbränder innebär att staten tar ett större ansvar för att se till att kommunerna rättsligt har de verktyg de behöver. Sammantaget så ger det här bättre verktyg för ett likvärdigt skydd i hela landet. Tack, herr talman. Tack. Ordet för anförande går nu till Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Jag kanske drar över några sekunder i mitt anförande. Idag så debatterar vi regeringens proposition En effektivare kommunal räddningstjänst. Propositionens förslag kommer från de stora bränderna som vi hade i Sverige 2014-2018. Händelser som var unikt stora och allvarliga, men som vi på grund av klimatförändringarna vet kommer att hända igen. Vi har sett det senaste året enormt stora bränder i Australien och Kalifornien just som en konsekvens av de klimatförändringar som vi ser. Räddningstjänsten är en grundpelare för säkerhet och trygghet i vårt samhälle. Det är räddningstjänsten tillsammans med polisen som i fredstid gör att vi kan känna oss trygga och säkra i vårt samhälle. Det är därför så otroligt viktigt att de verksamheter som vi kallar blåljusverksamheterna inte utsätts för den typen av allvarliga brott som vi ser ibland. Och störningar som utsätter personalen för risker och som gör att de inte kan fortsätta med sitt viktiga arbete. Sådana attacker måste verkligen stoppas och motarbetas med ett förebyggande arbete där befolkningen lär sig att förstå räddningstjänstens verksamhet och kanske få se den och ta del av den. Förebyggande arbete är också den viktigaste metoden för att stoppa bränder. Många gånger så är små, enkla åtgärder som var och en kan göra hemma ett sätt att göra vårt liv mycket tryggare. Glöm inte att kontrollera era brandvarnare hemma på första advent som är den stora brandvarnarkontrollerardagen. Det är också otroligt viktigt att olyckor förebyggs i skolan genom till exempel mycket bättre simundervisning än vad vi ser idag. Det finns ju en anledning till att väldigt många barn och ungdomar har brandman som ett av sina drömyrken.
Och alla som arbetar inom räddningstjänsten, som ju är ett mycket riskfyllt arbete, är vårt samhälles hjältar. Herr talman, Vänsterpartiet instämmer i regeringens förslag om att räddningstjänsterna måste bli mer effektiva. Efter de stora skogsbränderna så visade utvärderingarna på att räddningstjänsterna inte hade tillräckligt stora resurser för att klara stora bränder. Regeringens förslag är därför att ställa högre krav på räddningstjänsterna så att det finns en ledningscentral som är bemannad dygnet runt, vilket såklart är väldigt bra. Men det kräver resurser. Räddningstjänsten är idag kommunal, det vill säga det skulle kunna finnas en räddningstjänst i varje kommun, 290 stycken. Så är det inte riktigt. Det finns 152 olika räddningstjänster i Sverige. Det kan jämföras med att vi har en enda polismyndighet och vi har en enda försvarsmakt som ska ta hand om hela Sverige. För att klara av sitt uppdrag så har många kommuner därför på frivillig basis gått ihop och i större organisationer, i kommunalförbund till exempel, gått in med olika avtal mellan kommunerna. Vänsterpartiet menar därför att en kommunal räddningstjänst egentligen bara är kommunal på pappret idag. Vi ser att verkligheten ute i landet är att räddningstjänsten drivs i mindre eller i större regioner. Utanför den vanliga nivån av kommun och län och region och stat som vi har i landet. Det ger en svår överblickbar räddningstjänst. Många olika modeller för hur arbetet görs. Det riskerar att få en ojämlikhet över landet. Ett kommunalförbund är också mycket svårare att styra rent politiskt. Vänsterpartiet menar därför att propositionen inte löser problemet med räddningstjänsternas effektivitet och likvärdighet eftersom man inte har velat se på styrningen. Vi menar att styrningen måste ses över. Vi tror att kommunerna kanske inte riktigt är den bästa nivån att styra räddningstjänsten på. Vi kanske behöver en styrning och ledning på högre nivå. Kanske i regionala modeller med lite större räddningstjänstregioner så som man har i vårt grannland Finland. Vi ser idag hur räddningstjänsterna tvingas till sammanslagningar för att klara sina uppdrag. Regeringens proposition ställer högre krav på räddningstjänsterna och det gör att räddningstjänsterna kommer att behöva gå ihop, men man visar inte i propositionen hur detta ska göras. Herr talman, i den här propositionen så ser vi också en väldigt dålig förändring som vi i Vänsterpartiet ser väldigt allvarligt på. Jag kallar det en smygprivatisering av räddningstjänsten. Vänsterpartiet är stora motståndare till att samhällsviktig verksamhet läggs över på privata företag. Det är en debatt i sig såklart, men det handlar om demokratisk kontroll. Det handlar om att stoppa vinstjakten och ha ett robust samhälle där det offentliga styr och leder och har ansvar. Det finns ett förslag i propositionen om att kommunerna ska kunna överlåta åt någon annan, till exempel ett privat företag, att kunna vidta inledande begränsade åtgärder vid en räddningsinsats. Flera remissinstanser är kritiska och Vänsterpartiet vill avslå detta och ta bort det ur lagförslaget. Det är redan idag möjligt för andra än räddningstjänsten att göra inledande åtgärder och det är självklart så att både privatpersoner och yrkespersoner på olika sätt ska kunna vara med och påbörja en räddnings... Att kunna släcka en brand eller rädda liv. Använda handbrandsläckare eller kasta ut en livboll till exempel. Man behöver inget avtal för att göra de åtgärderna när läget är akut. Men vi menar att regeringens förslag öppnar en bakväg för att kommersiella bolag ska kunna gå in och ta över delar av räddningstjänstens verksamhet. Vi vet att privata företag, vaktbolag till exempel, står i kulisserna och väntar lite på att också få gå in i den här typen av verksamhet. Och det är inte lämpligt att vaktbolag skickas ut på räddningsinsatser och på larm därför att det kräver utbildning och det kräver rätt utrustning och det är räddningstjänsten som har det idag. Vänsterpartiet stödjer skrivningarna som finns idag och i lagen om skydd mot olyckor att det är tydligt att det är det offentliga som ansvarar för räddningstjänsten och ska planera och ska utföra räddningstjänst. En privatisering och ta in privata alternativ och företag i detta skulle ge stora svårigheter med transparens och ansvarsutkrävande. Det finns oklarheter vad gäller tystnadsplikt när det gäller privata aktörer. För att garantera likvärdighet över hela landet, likvärdighet i alla stadsdelar i en stad och att ha en transparens utan vinstintressen så krävs det att räddningstjänsten även i fortsättningen drivs helt och hållet i offentlig regi. Och Vänsterpartiet yrkar därför bifall till vårt yrkande som heter nummer 2 i betänkandet som rör just detta.
Herr talman, vi är däremot väldigt glada över att vi har fått en majoritet i utskottet för att kräva att regeringen löser frågan om A-kassa för deltidsbrandmän. I Sverige finns över 10 000 deltidsbrandmän. Det är en väldigt stor andel av de brandmännen som vi har i vårt land. De har ett annat yrke vid sidan om och är då brandman på sin fritid och kan kanske då gå från sitt jobb om det kommer ett larm. Deltidsbrandmännens engagemang och frivilliga insatser är avgörande för att vi ska kunna ha ett tryggt samhälle. Och jag vill uttrycka min stora tacksamhet för alla de insatser som deltidsbrandmännen gör vid sidan om sitt vanliga yrke. Att vi nu gemensamt faktiskt uppmanar regeringen att lösa frågan om deltidsbrandmän är väldigt bra. Det räcker inte. Vi behöver också förbättra arbetsvillkoren och höja lönerna för räddningstjänstens personal. Det är ett väldigt riskfyllt uppdrag. Det är både fysiskt och mentalt påfrestande. Man arbetar med hög press i en farlig miljö. Ibland är man omgiven av chockade eller av aggressiva människor. Det är ett jobb som kräver betydligt mycket bättre arbetsvillkor och högre löner än vad vi har idag. Det är avgörande för att vi ska kunna rekrytera brandmän framöver. Herr talman, jag ser fram emot att få debattera räddningstjänst fler gånger här i riksdagens kammare. Jag hoppas att regeringen vill återkomma med en utredning som gäller just styrningen för räddningstjänsten. Fram tills dess så vill jag återigen framföra min stora tack till all personal i räddningstjänsten som gör ett otroligt viktigt arbete i vårt samhälle. Tack! Tack! Ordet för anförande går till Mikael Oscarsson, Kristdemokraterna. Varsågod! Idag så debatterar vi en effektiv kommunal räddningstjänst och det är angelägna frågor. För två år sedan så på sommaren så minns vi alla allesammans, hela svenska folket minns bränderna som vi hade och det var enormt stora ytor som brann och jag tänker på dem i Jämtland, i Dalarna och på andra ställen och det är lätt att glömma bort hur stora ytor det här var. Men det var 25 000 hektar. Och då kan man ju säga 25 000 hektar, herr talman. Vad är nu det? Jo, det motsvarar 38 000 fotbollsplaner. Och det hade brunnit 4 år tidigare som här har påtalats. 2014. Och då var det Västmanland, inte så långt härifrån. Så var det vid den tidpunkten 14 000 hektar som brann upp. Motsvarande 25 000 fotbollsplaner. Och detta fick ju då enorma skador för markägare, blev tragedier. Och det vi kan konstatera 2018 var att vi var inte redo. Och är det en sak som är säker så är det tyvärr att katastrofer kommer att hända igen. Och därför, herr talman, så måste vi bli bättre. Därför är det så viktigt att vi drar slutsatser och ser till att vi står bättre rustade nästa gång det händer. Och det har påtalats nu redan flera saker här som i debatten. Jag vill lägga till ett par saker som vi särskilt vill lyfta. Och det är detta, en sak är detta med helikoptrar. Det förstår var och en att helikoptrar vid stora bränder är av enormt viktig betydelse. Men vad vi har sett det är att de inte har använts de resurser vi har. För vi har ju faktiskt resurser. Jag tänker på Försvarsmakten. De har uppemot 50 stycken helikoptrar. De har riktiga maskiner, tack och lov. Och de användes ju till en del, men de kunde bara användas om de hade möjlighet. Vi skulle vilja att de också fick uppgiften att faktiskt kunna också planera för att kunna hjälpa till och kunna få ersättningar för det som vi kan använda. För låt mig ta ett exempel. De här skopporna som hela svenska folket såg som användes. En Försvarsmaktens Black Hawk till exempel, den kan ta 2500 liter. Medan de här mindre som används privata, de är bra. Men de kan ju ta betydligt mycket mindre, kanske bara 300-400 liter. Så därför borde vi se till att använda de resurser vi har på bästa tänkbara sätt. Och då är en viktig del i detta är att ändra den lagstiftningen. Och så finns det en annan sak som inte kanske glöms bort. Och det är ju att vi har ju Sjöfartsverket. De har 7 helikoptrar. Men, och de är godkända för att ha den här kroken som man kan använda.
Men den har aldrig kommit dit. Trots att det har påtalats gång efter annan så händer ingenting. Och det är ju under all kritik. Låt mig ta ett exempel. Vid ett tillfälle så brann det utanför Visby. Och då ifrån så att säga, det Sjöfartsverkets helikopter så kunde man ju se branden. Men man kunde inte göra ett dugg. Det här retar ju upp folk. Med all rätt. Vi måste se till. Helikopter är något dyrbart, någonting som kostar väldigt mycket pengar. Då måste vi använda de resurserna på bästa sätt. Och därför så lyfter vi fram det här i det här betänkandet. Sen så är det också viktigt här som har påtalats om det här med brandmännen. Det är 16 000 brandmän i vårt land som gör en fantastisk insats. 10 700 är deltidsbrandmän. Och en deltidsbrandman måste ju kunna lämna sitt ordinarie arbete på 5 minuter varsel vid larm. Och av lätt insedda skäl så är det för svårt att hitta deltidsbrandmän eftersom det ställs så stora krav på hans eller hennes ordinarie arbetstider. Och tyvärr har också svårigheten att rekrytera deltidsbrandmän ökat på senare tid. Och ovanpå den här svåra balansgången så har nu varslen med anledning av covid-19 lagts till problematiken. Många deltidsbrandmän har blivit uppsagda efter sin ordinarie jobb. Och för att få ut hela sin a-kassa ser sig många av dessa nyblivet arbetslösa deltidsbrandmän tvungna att säga upp sig från sina brandmänsjobb. Det är ju en helt orimlig effekt utav A-kassans regler, och Kristdemokraterna och nu tillsammans med en majoritet från utskottet anser att regeringen snarast måste lösa det här problemet. Det finns ingen anledning att ytterligare försämra läget, utan det här är en lagstiftning som måste ses över, och därför ser vi då med tillfredsställelse att det här har blivit ett någonting som hela utskottet står bakom i ett tillkännagivande. Och Kristdemokraterna står naturligtvis bakom varenda reservation som vi har i det här betänkandet då. Men för tids vinnande så yrkar vi bifall endast till reservation nummer 8. Tack för ordet, herr talman. Tack. Ordet för anförande går till Kalle Olsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Sverige är som vi alla vet ett stort land. Både till ytan och sett till vår administrativa indelning med 290 kommuner som var och en ansvarar för räddningstjänsten inom sitt geografiska område. Båda dessa faktum, den stora landarealen varav ungefär 70% dessutom utgörs av skog samt kommunernas långtgående ansvar, skapar en del utmaningar i arbetet med ett effektivt och likvärdigt räddningstjänstarbete. För oavsett var i landet man bor ska man naturligtvis kunna förvänta sig hjälp om man råkar ut för en olycka, om huset brinner eller om en skog står i lågor. Det är en grundläggande del av samhällskontraktet. Så även om räddningstjänst i stor utsträckning är och bör vara en kommunal angelägenhet, anpassad efter lokala förhållanden och förutsättningar, så är det också naturligt att staten tar ett övergripande ansvar för att säkerställa just likvärdighet och effektivitet. Och detta med likvärdighet och effektivitet, det kan ju sägas vara två ledord i det betänkande som vi idag diskuterar och debatterar. För att stärka Sveriges förmåga på dessa områden så föreslår regeringen lagändringar i syfte att främja en starkare statlig styrning av kommunernas förebyggande verksamhet och räddningstjänst. Man föreslår en tydligare ledningsorganisation med krav på kommunerna att upprätthålla övergripande ledning av räddningstjänsten, liksom förstärkt tillsyn och stöd samt möjligheter för Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, MSB, att under vissa förhållanden kunna prioritera och fördela tillgängliga förstärkningsresurser ur ett nationellt perspektiv. Behoven av dessa förändringar, herr talman, de sattes ju i blixtbelysning under sommaren 2018 då Sverige upplevde exceptionellt många och stora skogsbränder. Brandrisken var extrem i nästan hela landet. Ett exempel är från skogsbrandsflyget som en vanlig sommar ungefär noterar runt 100 bränder, noterade sommaren 2018 500 bränder.
I Gävleborgs, Jämtland och Dalarnas län förekom stora och svårsläckta bränder. För somliga av oss som lever i eller de nära drabbade bygderna så kom ju bränderna väldigt nära, både konkret och känslomässigt. Runt om i landet gjorde, som många redan har varit inne på, heroiska insatser för att bekämpa de här bränderna. Utvärderingar i efterhand har dock visat att förutsättningarna för ett effektivt arbete skilde sig åt beroende på hur räddningstjänsterna var organiserade. I mitt hemlän till exempel, i Jämtland, kan förutsättningarna på pappret möjligen verka ganska utmanande. Vi är 8 kommuner, 12% av landets yta. Vi har 31 brandstationer, varav endast en består av heltidsanställda brandmän. Och därtill så har vi 8 räddningsvärn. Men trots denna, vad det kan verka som ganska fragmentiserad och geografiskt utspridda verksamhet, så brukar just Jämtlands räddningstjänstförbund lyftas fram som en förebild i hur arbetet mot skogsbränderna bedrevs. Och den viktigaste slutsatsen, det är att räddningstjänsten hade en utvecklad systemledning med ledningscentral och inre personal i jour som gjorde att insatserna kunde starta snabbt och effektivt. Omvänt så blev det tydligt att räddningstjänster som inte ingår i systemledning hade sämre förutsättningar att snabbt dra igång insatser. Eller för att citera den statliga utredaren Jan-Åke Björklund, han säger citat: "Har man systemledning handlar det om minuter, har man det inte så handlar det om dagar." Slutcitat. Så en huvudpunkt, herr talman, i det här betänkandet är att alla kommuner måste upprätthålla en övergripande ledning av sin räddningstjänst. En annan viktig förändring är att MSB får tydligare mandat att vid omfattande räddningsinsatser där det finns konkurrerande behov av förstärkningsresurser kunna prioritera och fördela dessa resurser. Det kan till exempel handla om helikoptrar. Myndigheten ska också få begära att statliga myndigheter och kommuner ska lämna upplysningar om vilka resurser de har tillgängliga och att de ska delta i räddningsinsatsen med dessa resurser. Vi vet att MSB:s agerande i några fall har kommit i konflikt med länsstyrelsernas områdesansvar, så det är därför viktigt att MSB:s roll tydliggörs i det här avseendet. Ytterligare en förändring är att MSB då tar över ansvaret att stödja kommunerna med råd och information och övertar tillsynsansvaret över att kommunerna följer lagen om skydd mot olyckor, en uppgift som idag alltså ligger på länsstyrelsernas bord. Genom åren har det kommit flera signaler, exempelvis i granskningsrapporter från Riksrevisionen och Statskontoret, om att tillsynen och stödet till kommunerna inte fungerar tillfredsställande. Dels har tillsyn utförts alldeles för sällan, dels varierar i kompetens mellan länsstyrelserna. Och med tanke på det jag nämnde i inledningen av mitt anförande, att Sverige är ett stort land bestående av 290 kommuner med rätt så skilda förutsättningar och variationer, så är det förstås avgörande att staten säkerställer att tillsynen håller en hög och jämn kvalitet i hela landet. Samtidigt är det viktigt att framhålla att länsstyrelserna generellt sett besitter värdefull kunskap om lokala förhållanden. Och för att undvika att länsstyrelserna förlorar kompetens som också behövs i det bredare arbetet med krisberedskap och civilt försvar, så avser regeringen att låta länsstyrelserna behålla medel som motsvarar kostnaderna för tillsynsverksamheten. Sommaren 2018, den var extrem, men klimatförändringarna riskerar dock att göra att det blir mer av det extrema framöver. I olika scenarier som SMHI räknat på kommer Sverige drabbas av längre perioder med extremt torrt väder under en genomsnittlig sommar. Jag tror att vi, herr talman, ödmjukt får konstatera att skogsbränderna både 2014 men framförallt 2018 gav oss en hel del dyrköpta erfarenheter. Det gäller möjligheterna till samordning, att kraftsamla med flygande släckresurser, att inte fastna i administrativa gränsdragningar. Och på flera områden, exempelvis inom brandflyget och tillgången till extra förbrukningsutrustning, så har stora förbättringar redan skett. Med detta betänkande tar vi, herr talman, ytterligare viktiga steg för att Sverige ska stå bättre rustat nästa gång olyckan är framme. Och med det yrkar jag bifall till betänkandet. Tack. Tack. På Kalle Olssons anförande har dagens första replik begärts av Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Jag vill fråga
Socialdemokraterna angående det som jag pratade ganska mycket om i mitt anförande, det här med att den här propositionen öppnar upp för andra aktörer att gå in i räddningstjänst. Vi ser ju stora problem med det från Vänsterpartiets sida med både transparensen och tystnadsplikten och så, men också att en samhällsviktig verksamhet blir mer svårare att styra om man tar in andra aktörer. Det här är ju en förändring i lagstiftningen som den här propositionen ger. I ett läge där man faktiskt redan kan ha andra som hjälper till i räddningstjänst. Vi vet ju det framförallt längre ut på landsbygden där vi har räddningsvärn till exempel. Och där vi vet att vi har möjlighet att civilsamhället hjälper till på ett bra sätt. Och från Vänsterpartiets sida är vi ju såklart oroliga i förlängningen för risken att privata företag, privata vaktbolag till exempel, går in i den här verksamheten och så blir det en vinstjakt och så blir det bara dåligt. Hur ser Socialdemokraterna på en sån här utveckling? Tack, Kalle Olsson, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Jag tror att vi alla kan vara överens om vikten att när olyckan väl är framme, att vi så snabbt som möjligt kan sätta in en åtgärd, en insats. Och jag vänder mig lite grann emot perspektivet, för jag kommer själv från ett län, som jag sa i mitt anförande, det är 12% av landets yta, jättestora avstånd. Man kan inte alltid förvänta sig att det är just räddningstjänsten. Här i centrala Stockholm så kan man förvänta sig att räddningstjänsten väldigt snabbt är på plats. Så ser det inte ut i alla delar av landet, utan att det kan vara andra aktörer som har både vilja och förmåga att snabbt kunna starta en insats. Då tycker vi att det är rimligt att man ska kunna använda de förmågorna i en begränsad utsträckning naturligtvis. Det här handlar inte, herr talman, om att man ska kunna överföra en hel räddningstjänstinsats till någon annan. Det är tydligt i propositionen, det är tydligt i lagen att det alltjämt så är kommunerna som har det övergripande ansvaret. Men en viktig slutsats från exempelvis bränderna 2018, det var ju att vi som land behöver bli bättre på att tillvarata samhällets samlade förmåga på det här området. Tack, Anna Gunnarsson. Tack så mycket, herr talman. Men jag ställer faktiskt frågan igen. Hur ser Socialdemokraterna på risken att privata företag, till exempel ett vaktbolag, vill gå in i räddningstjänstverksamhet? De tänker att vi är ju redan på plats, vi har redan uniformerna, vi har kanske inte jättemycket kunskap, men vi kan vara med och hjälpa till. Hur ser Socialdemokraterna på sån utveckling? Eller är det inte alls en risk att vi ser en sån utveckling framöver med den förändringen i lagen som den här propositionen ger? Tack. Slutreplik, Kalle Olsson. Ja, vi ser redan idag, herr talman, att vi har lokala exempel där exempelvis väktare genom avtal kan har möjligheten att få göra inledande insatser om man är tidigt på plats. Vi har ingen principiell synpunkt på detta i det här läget, så länge man är tydlig med att ansvaret alltid ligger på kommunerna. Ytterst. Man kan inte outsourca den här verksamheten på någon annan. Men däremot så gäller det att se till att vi tillvaratar de samlade resurserna. Och det är särskilt viktigt när vi tittar på det faktum att Sverige är ett väldigt stort land och det är så väldiga variationer mellan kommunerna, mellan länen. Framförallt när det gäller avstånd och utryckningstider. Att man ser till att man tillvaratar de förmågor som finns. Det kan handla till exempel om att du har en industriverksamhet där du har släckningsutrustning, där du har kompetens inom verksamheten, där man också skulle kunna bidra till att hjälpa till vid en olycka utanför just det området där industrin finns. Så att vi ser den möjligheten och styrkan i det, att tillvarata samhällets samlade resurser, det är det viktiga i det här sammanhanget. Sen ska vi aldrig börja tumma på vart huvudansvaret ligger, och det är också väldigt tydligt i den här propositionen. Tack. Tack, därmed var det replikskiftet avslutat. Det finns inga ytterligare talare anmälda i debatten om försvarsutskottets betänkande 3, därmed avslutad.